Hej, det är jag som är Jakob. Sedan en tid tillbaka driver butiken Ove Särmode på Kronoparken i Umeå. Ove Särmode är butiken för dig med smak för det klassiska herrmodet. Hos oss finner allt vad en man kan önska sig. Vi lägger alltid stort fokus vid att erbjuda kläder av högsta kvalitet och en bra personlig service. Allt för att göra ditt besök hos oss så trevligt som möjligt. Välkommen!